Som ett alternativ till if-satsen så har vi ju switch. En switch-sats är fantastiskt praktiskt att använda sig av när vi har så att säga, distinkta lägen att greja med. Om vi tänker oss en spis så kan man ju vrida spisen 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Du kan ju inte ställa spisen riktigt på temperaturen 3,44 till exempel. Du har 3 eller 4. Du har distinkta lägen att jobba med. Jag tänkte vi skulle göra ett litet exempel på det här med distinkta lägen och skriva ut olika saker beroende på vilket betyg A till F som man lyckades få i något ämne. Så där har vi distinkta lägen. Man kan ju inte få B, CCA i betyg. Man får ju antingen B eller C så att säga. Så jag tänkte vi tar och kika på ett exempel med sådana här distinkta lägen vilket leder mig fram till att en switch verkar vara bra. Okidoki! Vi vill att man eh ange ditt betyg till att börja med och där ska vi då mata in en bokstav A till F. Så jag känner att jag behöver ha ett, kan jag kan väl kalla det Betyg, ett bokstavsbetyg. Och nu ska vi hämta in det här betyget från tangentbordet. Vi gör det på samma sätt som vi har gjort i andra exempel. Vi eh, helt enkelt tar och gör flera saker tillsammans. Jag använder klassen car för att parsa någonting. Det som jag vill parsa är det som kommer ifrån konsole.readline. Sådär, den raden. Läser in ett tecken ifrån tangentbordet. Jag tar och skriver ut det med right förresten så vi får skriva in betyget rakt efter där. Jag läser in någonting från tangentbordet. Försöker tolka det här som om det vore en character. Och spara undan den här charactern i variabeln betyg. Så, nu är det dags att göra själva switchen. Så... Vi kan till exempel använda den lite färdigskrivna koden för att välja eh, den som har en fyrkant på sig. Jag ser till att den med fyrkanten är vald och så trycker jag på tab-knappen. Då får jag då fram lite saker och eh, jag ser att det är markerat vad jag ska switcha på och det är ju betyg jag ska switcha på switch ser ut på det sättet att jag har olika case. Man kan ju skriva in betyget A till exempel. Och eh, efter det så om man har skrivit in tecknet A så vill jag att skriva ut eh, en text som eh, är någonting. Och efter jag har gjort det där så ska det vara en break. Så det är utseendet för en case. Jag Vet om att man kan ju få flera betyg så jag tar och skriver dem redan nu. Man kan få A, B, C, D, E och F. Sådär. Nu ska vi skriva ut lite olika saker beroende på vad man skrev in. Till exempel bästa betyget. Bra jobbat. Nära toppen. Om vi får ett eh, C efter den där så kan vi skriva ut Bra jobbat. Om man får ett C. Får man ett D så säger vi Helt okej. Okay. Om vi får ett E så har man ändå klarat sig så vi kan väl säga det. Du klarade dig. Och eh, ses på omtentan om man har skrivit in ett eller får resultatet F. Om vi inte skriver in stora A, B, C, D, E eller F då kommer vi i det som kallas för default. Default är det som inträffar om inget av våra case inträffade. Så det vi kan göra då är att skriva ut till exempel texten konsol, right line, eh, fel inmatning kan man ju eventuellt kanske ha ännu bättre utskrifter också. Sådär, vi definierar ett betyg. Ber personen som kör programmet att skriva in sitt betyg. Vi läser in betyget, parsar det som om det vore en character och sparar undan det. Sedan sätter switch-satsen igång beroende på vilken bokstav man har skrivit in så kommer vi att göra lite olika utskrifter. Vi provkör det där. Jag skrev stora C säger vi, varpå texten Bra jobbat skrevs ut. Stora C och det med texten Bra jobbat kan vi se om det stämmer. Om jag skriver in C så skriver den ut. Bra jobbat. Vi måste ju testa om naturligtvis den här defaulten fungerar också. Ange ditt betyg. Om vi har gått i skolan länge så har vi kanske fått betyget 4. Och 4 kommer i det här fallet att resultera i att vi fick en fel inmatning. Därför att det är bara A, B, C, D, E och F i stora bokstäver som vi tar hänsyn till när man har fått ett betyg. Så på det sättet funkar en switch-sats precis på samma sätt som en if-sats. Vi kan alltid skriva om en switch till en if-sats men eh, switchen är fantastiskt smidig att använda sig av när vi har sådana här distinkta lägen. Att eh, det kan bli det eller det eller det liksom. Så på det sättet funkar switchen, tack.